välkommen! Tackar! Du hade kanske beställt en helkroppsmassage, tror jag. Tackar fan för det, ja. Har jag gjort. Men det är mer snacken som trilskas. Ja, då ska vi försöka hjälpa dig med det. Det är bara att lägga sig ner här. Ja, hur gör man det här då? Åh, fy fan. Åh, vid helvete. Åh, det här behövde jag. Det har varit stressigt på sistone, kan jag säga. Jag har fått sparken, så att... jag visar kuken på en fest bara. Nu är petitess om du frågar mig, men... Aj! Men hörru du, hallå, kexet, nu håller du på att ta dig ner mot ett område runt om att göra. Hur fan ska det se ut om jag kom och nöp dig i stjärten, va? Nej, just det. Jag menar, hur fan skulle det se ut på riktigt om jag skulle tafsa på dig? Jag kan berätta för dig, vi snackar sparken, vi snackar vuxna barn som säger upp kontakten. Vi snackar skilsmässa efter 12 jävla år! Vet du hur mycket jag har investerat i det här jävla äktenskapet? Vi snackar miljoner om året, okej? Okay? Och då räknar jag låg. Vad fan du snackar om jävla skilsmässa när jag köpte landställe på Gotland? Så mycket kan jag säga. Men när man visar kuken på en fest, då tar det hus i helvete. Allt jag säger är bara så här, va. Om du ska ha rätt att tafsa på mig, så borde jag ha rätt att tafsa på dig. Men det här är ju mitt jobb. Ja, här försöker jag snacka jämställdhet och du blir sur. Jag tror jämställdhet var det enda ni ville snacka om i era jävla forum. Du och tjejerna. Online. Ursäkta att jag brusar upp, men jag blir så jävla förbannad. Du har rätt att bli. Ta nacken. Sätt igång med nacken.